Mediebyrån podcast. Hej allihopa, det är jag Sebastian och den här gången hade jag tänkt spela för er om Spiritus. Och den här gången var jag Rickard från Mediebyrån, väldigt välkommen. Tack Sebastian, vad är Spiritus? Spiritus är ett litet väsen från en annan värld som väldigt många refererar till som en liten insekt eller en ande, men på latin betyder Spiritus ande. Vad finns Spiritus? Spiritus sägs finnas väldigt ofta vid svartmåniker och svartkonstnärer som använder dem för sina onda syften. Är Spiritus farliga? Spiritus är i största allmänhet rätt ofarliga så länge man sköter om dem väl. Vad äter en Spiritus? Spiritus äter en rejäl sportlyssa som har levererats till den på fastande mage. Hur många gånger kan en Spiritus bli såld? En Spiritus kan säljas 2 gånger utan fara, men den tredje gången kan den tredje ägaren inte göra sig av med den. Vad händer om man är den tredje personen och köper en begagnad Spiritus? Om man är den tredje personen som köper en begagnad Spiritus, så när man ligger på sin dödsbädd så klättrar Spiritusen ut i sin lilla låda där den har bott och sätter sig på bröstet, för då är man självskriven för Satan själv. Med andra ord, djävulen själv. Har Spiritus någon släkting? Spiritusen är faktiskt på väldigt, och då menar jag otroligt lång väg besläktad med Loch Ness och djuret självt. Vad används en Spiritus till? En Spiritus används till för att bli otroligt förmögen och otroligt rik. Bortom ens vildaste fantasier. Ja, det var allt för den här gången. Men kom ihåg, var försiktiga. Man vet aldrig vilken kon av sanningen som var sanningen i den här myten.